Sex personer har fått föras med ambulans till sjukhus efter en olycka på E6:an strax söder om Lomma på annandagsmorgonen. De sex personerna färdades i samma bil, en personbil som av någon anledning körde av vägen vid 8-tiden på annandagsmorgonen. Polis, ambulanser och räddningstjänst larmades omedelbart till platsen. Bilen kom att bärgas från platsen och medan räddningstjänsten arbetar råder det trafikstörningar på E6:an vid trafikplats Lomma. De sex personernas skadeläge är i nuläget oklart.